Vilka symptoter har jag här? och Här så ser jag inte direkt vad det är för någonting men jag ser i alla fall den ena asymptoten här. Den är noll. Så jag skriver svar. asymptoter är x lika med noll, för då är den inte definierad. Sådär. Men för att se då vad jag närmar mig när x blir väldigt stort så tar jag och delar de här, båda täljaren, de här båda termerna som finns i täljaren med x kvadrat. Så får jag g av x är lika med x genom x i kvadrat minus x upphöjt till 3 genom x upphöjt till 2 minus 3. Sådär så G av X är lika med 1 genom X minus X, eh, x upphöjt till 3 genom X upphöjt till 2 det är ju bara X så jag skriver sådär minus 3 och när jag har då väldigt stora X-värden så kommer den termen att försvinna så kvar får jag minus x minus 3 så jag får då Y är lika med minus x eh, minus x-3 sådär. Och när jag har eh, stora eh, negativa värden så kommer också det där att i princip försvinna. Så jag får kvar det där. Så den så jag har två stycken asymptoter och de ser ut så här. x är lika med 0 och y är lika med minus x minus 3.